Hej, jag heter Emelie Lundin och jag är projektledare för NSPH:s nya projekt Inflytande i rättspsykiatrin. Projektet handlar om inflytande i rättspsykiatrin för patienter, för anhöriga, för en bättre vård och slutligen för ett bättre samhälle. Vi vill inspirera och motivera patienter att bli mer delaktiga, både i sin egen vård men även när det gäller den rättspsykiatriska vården i stort. Vi vill också engagera anhöriga och personal i en bättre dialog kring de erfarenheter som finns i rättspsykiatrin. Projektet vill uppnå ett ökat inflytande för patienter och anhöriga i rättspsykiatrin. Vi vill också se en ökad personcentrering i vården och bättre möjligheter för patienter och anhöriga att kunna bidra till utvecklingen av och kvalitetssäkringen av rättspsykiatrin. Det här projektet behövs för att rättspsykiatrin ofta uppfattas som en sluten värld omgärdad av mycket rädslor och stigmatisering. Vi vill lyfta fram och stärka en osynlig patientgrupp som ofta drabbas hårt av mycket fördomar. Vi vill också öka kunskapen ute i samhället om hur det kan vara att ha erfarenhet från rättspsykiatrin. Har du kunskap, erfarenheter eller tankar kring rättspsykiatri som skulle kunna bidra till arbetet i vårt projekt? Ta kontakt med oss. Vi vill gärna samarbeta.